Hej och välkommen till Palaszczuk. Jag kanske ska ändra här. Kyckling. Idag är jag otroligt sugen på en kycklinggryta. Och jag köpte 2 kyckling som ni ser. Det är alltid bra med matlådorna. Jag har tagit fram vitlök, 2 stora lök och min gryta. Jag kommer att rensa och skölja kyckling. Skala och hacka, lök och vitlök. Sen ska vi se hur jag tänkt. I min panna har jag lite olja. Lök är klart. Och sen ska jag ha vitlök också. Sådär. Och nu får jag mjukna till att svettas lite här. Så, lök har svettats på lite grann med vitlök, 2 lagerblad, lite vin, vitvin här. Så, en tomatburk mot det. Om ni hör, ni som känner mig, så hör ni på min röst att det är något som inte är som det ska. Och det stämmer. Lille man har inte mått så bra. Och han har inte kunnat äta via mun. Han bara ätit i sonden. Det är 3:e veckan nu. Väldigt trött. Och i början trodde jag att det var förkylning. Och sen såg jag på beteende att nej. Den där känns bekant. Och idag så fick vi svar då från MR. Och den där dumma kista och komma tillbaka i hans panna. Så det förklarar saken. Så nu är det massor med odling på G. 2 stycken olika antibiotik som man ska börja med. Och ja. Det tar aldrig slut, men vi kämpar på och vi ska göra allt för att kunna hjälpa honom. Så därför jag inte är så glad i röst idag. Kycklingen. Och många av er har blivit som en familj till mig. Många av er har jag lärt att känna privat. Och många är bara meddelande och är när vi är här. Så det känns som jag vill ju berätta för er vad som händer och sker. Att jag är inte tråkig eller sur på något sätt. Jag är bara så otroligt ledsen att se min son gå igenom så otroligt mycket. Så det är därför. Och genom mat så hjälper mig att inte tänka så himla mycket. Men ibland är det svårt att låta bli. Och ikväll är det så. Det är jäkla tungt. Men han har en fantastisk team. Jag har nyss pratat med en av hans läkare och ringde. Och det känns bra att... att ta dem och att de är villiga att hjälpa honom. Men det är ont att se hur bort han är. Och... fan vad livet är tufft ibland. Ja. Det ska vara svartpeppar och salt också. Och så får det koka här. I 30 minuter fart så kommer jag tillbaka. Där. Nu är lite peppar här. Och lite salt. Och det är dags att fylla på min pepparkvarn igen.
Så, nu får det fortsätta att koka här. Nu är det dags att titta in med ärtor. Så. Snart är det middag klar. Till min kycklinggryta ska jag ha potatismos. Jag har grädde, smör, vitlök, peppar, muskotnötter, ja, lagerblad, allting här. Så sen silar jag och lägger min mousse så får så mycket smak som möjligt. Kycklinggryta är klar. Så nu är det dags att servera. Väldigt enkelt och jättegott med potatismos. Man kan ha med ris eller vad man vill. Men jag var sugen på potatismos. Och nu en liten klick potatismos. Så, trevlig onsdag kväll allihopa.